Hej allihopa! Magna Carta är ett av de första minigamen som jag låter barn spela när de precis har lärt sig att spela schack. Magna Carta, det var ett avtal som skrevs 1215 i England mellan kung Johan och staten. Och efter det här avtalet så var kung Johan inte någon som stod över lagen, utan även han blev tvungen att följa rikets lagar. Schackvarianten på Magna Carta, den ser ut så här. På ett tomt schackbräde sätter du ut vita springare på B1 och på G1 och du sätter ut en svart kung på E8. Vit börjar och vit vinner om vit kan ge schack inom 10 drag. Svart vinner om så inte sker. Det här är ett jättebra minigame för att träna barn på hur springaren går, på hur man ger schack, men också så kommer de förhoppningsvis att få förståelse för hur man gör springarna bra i schack. För om vi tittar på ett litet parti hur det skulle kunna gå, så tänker vi oss att vit börjar med att göra springare F3, svarta kungen går till D8, springaren går till C3, kungen går till C8 och nu springare E5, kungen till B7 och springaren till D5. Vit väljer att placera sina springare i centrum och det är någonting som gör dem riktigt starka. För tittar vi på vår ställning här så kan man ju fråga sig vilket drag ska nu svart göra. För det första så har vi de förbjudna fälten och det är ju C7, C6 och B6. Springarna täcker upp de här fälten. Men vilket drag ska då svart göra? För går svart till C8, ja då gör ju vit springare B6 schack. Går kungen till A6, då kommer springare C7 schack. Går kungen till A7 eller B8, då kommer springare C6 schack. Och till sist, om kungen går till A8, ja då kommer springare B6 schack. Det finns alltså inget drag. I nästa drag så kommer det bli schack. Svart kommer att förlora. Vit vinner på bara 5 drag. Och det är också så att om barnen kommer på det här, hur bra springarna är på några på centrumrutorna, då är det dags att ta ner antal drag. Jag brukar gå från då 10 till 6 drag, för då är det i alla fall lite spännande. Dags att göra en sammanfattning. När man ska spela Magna Carta, då ställer man de vita springare på B1 och på G1. Man ställer en svart kung på E8. Vit börjar och kan vit då ge schack inom 10 drag så vinner vit, annars så vinner svart. Och kommer de på tricket att ställa springarna i centrum, då får man gå ner till att man bara har 6 drag på sig för att hinna ge schack och vinna som vit. Ja, det var det hela. Låt barnen testa det här. Det är kul, jag lovar. Hej då!